Inget annat lag i Allsvenskan har så trogen hejaklack som Hammarby IF. Och trots att framgångarna uteblivit i år sviker inte de 3000 i Bayern-fans. Äkta hammarbyare är nämligen vana att slå ur underläge. Det har varit lite kärvt i år. Oh, tack. Det har varit mycket tungt. Ja, med glädje med vad Hammarby gör. Man uppskattar ju så lite då. Men Djurgården här, de vinner ju SM hans skit i hockey jämt. För oss så vinner vi en match och vi är överlyckliga. För det mesta så spelar Bayern glad fotboll. Smittar det på klacken? Liksom publiken lever ju alltid med det som sker på planen. Det går inte att komma ifrån. Jag menar, är det en bra match så då är det ju bra stämning. Man kan säga så att det finns ju vissa ledarfigurer i klacken som styr det hela. Men mest är det ju rutin. Vi har ju funnits sen, ja... Embryot kom i början på 70-talet i Bayern fans. Och jag menar, folk känner varandra som de känner sin morsa och farsa. Det är deras vardagsrum, va? Så att man vet exakt om man ska börja och sluta. Så enkelt är det. Lycka med! Hammarby! Lycka med! Hammarby! Vi är vackrast, vi är bäst. Vi är de som vinner det. Hammarby! Tjejer som hängde med skinnhuvudarna som rakade sina huvuden. Och sen så kom det ramsan till därifrån då. Men det är jävligt tvetydigt om någonting så.